Okej. Jag hade ingen plan på att spela in idag. För jag hade en annan video som skulle upp. Men när jag loggar in. Jag tänkte att jag skulle spela in mitt intro. Men jag stötte på patrull. Jag stötte på ett problem. Det finns inget vatten på Jorvik. Kolla, det är helt borta. Vad är det här? Det är helt sjukt. Vad har hänt? Jag har ingen reshade. Jag hade det förut. Men jag har ingen reshade. Jag har inget konstigt igång. Men jag har inget vatten på Jorvik. Never mind. Här tänkte jag att jag skulle spela in en rolig video där jag utforskar livet utan vatten. Men nu har jag vatten. Alltså jag orkar inte. Ja men då så, då blir det här ett litet intro till den faktiska videon. Hoppas det var kul. Hejdå. Alltså jag orkar inte, Star Stable. Hej Annie. Hej Jad. Jag trodde du skulle säga Ubu. Nej, det skulle jag aldrig säga. Varför tror du det? Ja, nej, det är det värsta jag har hört. Herregud. Nej, men vänta, mina lappar. Vänta, jag måste ju ha våra lappar. Vänta, ja. Nu. Oj, nu går jag ur bild här. Åh nej, de har trasslat ihop sig. Åh, vad typiskt. Oh. Jag är på väg till gallerian. Ja, jag är på väg, höll jag på att säga. Det är inte alls det. Men jag ska... Så du ska alltså inte klä ut dig till en häst? Nej. Okej. Okay. Oj, så... Jag behöver ingen hästrekvisita. Nej, men i alla fall. Hej på er. Ni ser ju mitt ansikte som jag glömmer hela tiden. Så att jag tittar på någonting annat. Och sen så inser jag att, all right, you're here. Men hej i alla fall. Idag är jag här med Hail Rainstorm. Hey. Och vi ska leka Vem där? Eller Janni ska leka Vem där? Och jag ska... Du ska vara där. Jag ska vara där. Jag ska vara den som är där. Så att vi ska börja med att ta oss till gallerian. Oj vad min babylord är ledsen. Det är så jag kul. Är i gallerian nu. Det är så kul när spelet laggar. För nu kommer en liten ensam hund springande här. Utan en häst med Nej, sig. Nej, men är du positiv så är den som springer runt där. Det är det? Mm, aha, det är okay. Hund. Ja, okej, never mind. Det var bara jag som inte visste. Okej. Nu, de borde ha en busshållplats i varje stad tycker jag. Ja, när de ändå lagt till så att det fanns på fler ställen i Fort Pinta. Ja, men precis. Så borde de ha lagt till i de som är på alla ställen där det finns en transport helt, eller tycker jag. Exakt, jag håller helt med. Okej, nu har vi här, ska vi gå igenom reglerna här. Åh, hjälp! Har du regler? Nej, det har jag inte. Men jag har... Du kan tjäna olika mycket poäng på olika saker. Åh, får jag poäng med? Mm. Det får vad du. Vad vinner jag om jag har många, många poäng? Om du har jätte... Det är att jag inte slår ner mig på Halloween. Ja. Okay. Ja. Gratulerar. Du måste få full pott här nu, annars så vet du vad som händer. Hotar du mig med stryk om jag inte vinner? Ja, det är så det funkar här. Det är som vanligt. Ja, Ada. Där är hon. Hej, Rinsdag. Oh my god, hej. Hej. Skulle jag ha klätt mig något mer... Jag vet inte. Nej, du ser så, nej, du ser så fin ut så. Tack. Vi ska upp till garderoberna då. Mm. Och så stel hissmusik nu när vi åker. Först så hotar du mig med stryk. Och sen så ska jag följa med dig in i garderoben. Mm. Det är så här livet är för dig nu, vet du. Ja. Nu, det kommer vara så här för alltid. Ja. Ja. Okej, nu är vi här vid un garderobo. Ska jag förklara för dig vad vi ska göra? Okej. Okay. Yes. Jag har här, nu ser inte du det här, så det här är perfekt. Frågan är om det blir spegelvänt för de som tittar. Nej, det blev det inte. Här har jag en liten lista på karaktärer. Och jag kan ju inte läsa dem högt för dig, för då vet du ju svaren. Mm. Så att här har ni lappen med alla karaktärer. Och som ni ser så kan Janni tjäna 18 poäng som max. Så det finns 3 stycken enpoängare. Mm. 3 stycken tvåpoängare och 3 stycken trepoängare. Okay. Så du får helt enkelt välja om du vill köra en enpoängare, en tvåpoängare eller en trepoängare. Så jag 3 två gånger nu. Alltså jag tycker att du ska bara blanda dem och så bara drar du. Okej.
Det blir spännande. Men alltså, är det Star Stable karaktär? Det är bara Star Stable karaktär. Det är... Så du kommer inte klä ut till Lady Gaga? Nej. Ingen Lady Gaga. Det är bara NPC:er i spelet. Okej. Okay. Så det är det enda du behöver tänka på. Okej, nu har jag blandat galet här. Och då har jag våran första här då, som jag visar för publiken. Det är 3 poäng. Oh. Mm. Och så ska jag då klä på mig det här. Så ska du... Hur många gissningar får jag? Du får 3 gissningar, tänker jag. Okay. Jag får ändå vara lite generös. Om jag inte kan på 3:e gissningen, kan jag få en ledtråd? Ja, då kan du få en ledtråd. Yes. Nu måste jag själv bara lista ut hur den här människan ser ut. Vänta. Så ska jag försöka klä mig så likt. Grejen är att jag har inte förberett det här, men det var lite vad det som var tanken. Oj. Ja, det här blir intressant, hörni. Vänta, jag måste göra en liten skärm. Så att de kan se. Där, ja. Alltså, det är frågan om vi kan klara det här, hörni. Men vi testar. Får jag titta när du byter om? Eller ska jag vända mig om tills du är klar? Och så vänder Nej, du kan titta när jag byter om. Ja, det gör du, va? Du vill ju det, så att jag menar. Det var kravet för att jag skulle få vara med. Jag måste titta när jag byter om. Och tänk så här. Tänk mer form på kläderna än själva klädesplagget. Jaha. Så att till exempel en mössa med luva behöver inte vara en vintermössa, utan det kanske är någonting annat. Okej. Okay. Och så. Så att jag tar på mig den här. Och sen tar jag på mig... Gud vad svårt, det här var jättesvårt. Varför valde jag den här för? Jag måste stå närmare, tror jag. Ja, kom du. Kom och titta närmare när jag tar på mig. Jag tittar nu. Ja, titta på när jag tar på mig kläderna. Du har väldigt glansiga byxor. Ja, tack så mycket. Jag hittade inte mina klubbbyxor. Nej, men. Det blev de här. Alltså, jag har ju ingen... Det här är ett sånt plagg som inte finns. Så att jag måste vara lite kreativ. Men jag tror att det får bli... Men gud, varför tog jag den här... Alltså det är ett klädesplagg som inte existerar i spelet. Men vi testar med den. Och så tar vi... Vart är mina byxor? Oh my god, where's my pants? Där är mina pants. Den här ska egentligen vara längre. Men det går Vad inte. Ska att... vara längre? Jackan ska vara längre. Och den ska helst vara röd, men det är den ju inte. Och så vill jag ha dem. Ja, det börjar närma sig här. Jag tror inte jag kommer närmare än så här. Det gör jag säkert, men jag har inte de kläderna hemma. Har du någon tidsgräns? Nej, gud nej. Det här måste få ta sin tid. Ja, men jag tror inte att vi kommer längre än så här faktiskt. Får jag fråga om du är en man eller kvinna? Jag är en man, kan vi säga. Okay. Det kan vi säga, är jag. Ska glasögonen vara med i din outfit? Nej, förlåt, det är ju bara mig själv. Vänta. Så... och sen så du kan få en ledtråd redan innan, för den här var verkligen fruktansvärt dålig. Jag har ett jag håller i någonting som skulle kunna vara min kompanjon. En kompanjon? Mm. Och du är en man? Ja, jag tar på mig den här istället. Jaha. Är din kompanjon något levande eller en sak? Det är en sak. Men den är typ levande. En typ levande? jag tänkte säga först Steve. Men det är du väl inte då? Nej, det är jag inte. Ja! Yes! Ja! Nick Stoneground! 3 poäng! Yes. Bra jobbat! Okej, då ska vi se. Då ska vi ta nästa nu då i högen. Det här är nästa. Det här är för 1 poäng. Oh. Förstår du att Nick var 3 poäng? It was hard.
Jag hade även den här mössan av den anledningen. Den hade varit lite bättre antagligen. Då ska vi se. Det hade ju varit lite kul om man hade fått hans, vad är det, en tunika? Ja, precis. Det är en anorak, vad så jag vet. Så heter det kanske. Ja, som jag nu... som jag nu ser faktiskt har ödesryttarnas ikoner på sig. Det var lite intressant. Okej, nu ska vi se. Jag skulle vilja veta mer om i spelet. Ja, jag med. Gud, ja. Så spännande. Då ska vi se här nu då. Är det allt jag får? Nej, nej, men jag håller på. Jag jobbar på det. Men gud, nej, vänta. Varför städar jag aldrig min garderob? Får jag gissa redan nu? Ja! Är du James? Ja! Ja, men jag tänkte det, jag letade efter tröjan, men jag kände att det skulle nog räcka med kepan faktiskt. Oh, okej, okay, här är nästa. Det här är... Oj, nu ska vi se om jag kan fokusera. Hallå? Hallå? Ja, ni ser säkert. Det här är för 3 poäng. Igen. Ja, nu är det svårt igen. Och så måste jag ha en referensbild för annars så... ja, men ja, okej. Okay. Mm, okay. Då ska vi se. Då behöver jag... Jag tycker du är väldigt duktig. Tack. Det är inte som att jag gör det lätt för dig. Jag tycker att du är väldigt stilig. Oh, tack så mycket. Okej, jag vill ju faktiskt ha en öppen, men jag tror inte att det finns. Men jag tar den där. Och så tar... Oj. Oj. Jag ska ta av den där. Och så ska jag ha... Oj, nej, jag ska klara mig ännu mer, vänta. Oj då. Ja, du, jag måste... ja... Så, och så måste jag ha såna. Okej, frågan är om jag har såna. Eller om jag har... Jo, men jag har typ såna. Ja, typ. De ska helst vara blå. De här... Oj, hur går det? Jag råkade slå min mick, det var inte min. Åh, nej. Nej, men jag hörde ingenting faktiskt. Så det... Blå? Ja, blå byxor vill jag ha egentligen, utsvängda så här. Och så vill jag ha bruna skor. Ja, du kan få en ledtråd redan nu också. Den här karaktären, och du kommer förstå på en gång. Han ska ha en halsduk, det är en pojke. Han ska ha en halsduk också, en blå halsduk. Och den här karaktären skulle man kunna säga är lite bortglömd. Alltså min första önskning hade ju varit... Alltså innan du bytte byxor så tänkte jag att du skulle vara Linda innan hon blev uppdaterad. För visst hade hon en grön jacka då. Ja. Har jag för mig. Det är liksom det är minnet jag har att hon hade en grön jacka. Men det ska vara en pojke. Det ska vara en pojke. Med halsduk. Mm. Vem kan du vara då? Jag har en skäggstubb också. Skäggskubb? Skubb! Så det här är jättesvårt, Ad. Nej, jag vet! Ska det vara fluff på byxorna? Nej, det ska inte vara fluff på byxorna. Det ska egentligen vara utsvängda jeans bara. Och jag ser otroligt bortglömd ut. Alltså, SSO vet nog inte ens att jag existerar längre. För att jag är så ute... Är du Mario? Ja! Ja! Bra jobbat! Mario! Han ser ju ut som skräp. Ja, det blev ju jättetydligt när man gjorde uppdraget där med Vega, hette det va? Den andra sonen som kom, när man fick se Idris och Mario bredvid varandra. Mm, man bara, oj. Det blev så tydligt. Stackars Mario. Okej, okay, är du redo för nästa? Mm-hmm. Här har vi nästa. 1 poäng. Kan du få för... Oh, du har redan tagit 2-3 poängare, så att... Nice. Nej, den är bättre. Mm-hmm. Jaha.
Jaha. Blir det bara konstigare och konstigare? Ja, men typ sådär. Hur många poäng är den här? En poäng. En poäng, sa du, ja. Ja, jag har ingen svart hatt tyvärr. Ska det vara en svart hatt till? Ja, vänta, förlåt, en detalj. Så, nu. Nej, men jaha. Nej, nu, så. Och så ska jag göra så här. Förvirrad. Jag skulle kunna ha den här också. Och jag är så... Oj, nu tog jag på att ta ett par konstiga byxor. Så kanske. Och jag är väldigt artig. För det måste jag vara. Artig. Jag är jätteförvirrad. Du är ju stilig liksom. Du är ju inte en slusk. Nej, jag är ingen slusk. Men det här är min... jag måste ha de här kläderna på mig. Jaha. Och jag kör mycket bil. Jaha, är du butler? Ja! Ja! Att han finns. Nej, han är också ganska bortglömd tror jag. Okej. Okay. Nästa nu då. Mm. Det här är en tvåpoängare. Och den här behöver jag också ha en referens för. Ska vi se. Var är han? Ja, det är en han, ja. Oops. Oops. Oopsie. Ja, då vet vi det. Det var ju tur. Så. Oj, nu var det någon som ramlade utanför. Och så ska vi se. Varför har jag... Ja, du måste hjälpa mig att städa min garderob, för det här går ju inte. Jaha, ja. Ja, du, please help. vart har jag den då? Hallå? Jag lovar att de som tittar på den här kommer ju bara, den är ju där! Mm, ja, men det är alltid som man ser inte själv. Liksom säger någon som bara, dumme löje, såg den där. Och jag bara, ja, man bara, för det man hjälper ju mig. Hjälpsamt så här i efterhand, liksom. Hur ska jag verkligen. Oj vad jag är snygg. Oj, det är Jasper. Nej. Va? Nej. Ska du ha de där byxorna? Ja, det tänkte jag. Ja, vänta. Nej. Jo, nej. Jag ser på vem som har såna byxor i spelet. Ja, alltså det är ju fel färg. Det är alltid fel färg. Ja, ta de här då, fast blå. Blå? Jeans, liksom. Ah. Utsvängda jeans. Utsvängda jeans? Ja, så att de liksom... Jag tänkte säga frågan om du var Josh, men... Nej. Han är inte utsvängda jeans, han har väl stövlar? Han har stövlar, ja. Jag vill ju egentligen ha... Det här är också ett plagg som inte existerar för oss. Det ska liksom... Hängselbyxor. Jaha, är du Steve i båda? Ja, Steve! Han är gullig här. Han är gullig. Jag hittade ingen grön skjorta. Jätteirriterande. Så jag fick ta den här, så jag förstår att du tog Jasper, för att Jasper har ju en sån här. Jag hade också sagt Jasper om hon tog på sig den här. Okej, okay. Här har vi nästa då. För ett poäng. Ett poäng. Så då ska det alltså vara lätt? Ja, det här ska vara lätt liksom. Det ska vara tydligt. Kan man väl säga. Okej, så att jag börjar med... Oj, nu satte jag handen upp i vädret. Så, och sen så... Jag vet precis vad jag ska ha här. Hallå? Ursäkta, men jag ska klara med min mustasch också. Jag har haft kvar den sen battlen här. Bort med dig och bort med dig. Jag tänkte inte ens vad du hade den på. Det är mitt nya signum. Så, och så gör vi... så här, för han är faktiskt jättegammal. Även fast man inte tror det. Jättegammal? Ja, alltså flera hundra år gammal.
Jag hörde Mr. Sad. Ja! Jajamän! Jag funderade på om du skulle vara Gavin, men jag bara, han har ingen sån där rock. Nej, nej, nej. Hör han det? Jättebra fråga. Jättelänge. Nej. Okej, nu ska vi se om vi kan få till det här nu då. Här är nästa. Oj, nu ser jag inte min egen skärm, ursäkta. Det här är för 2 poäng. Ska vi se. Okej. Jag förstår inte, varför finns det bara tajta jeans? Jag blir arg. Ja, jeans. Och så tar vi... Jag kan inte ha samma kläder nu igen. Ja, jo, det är väl i och för sig sant. Jag tror faktiskt att jag måste det, för annars så blir det inget bra. Jag vill, den ska vara kortärmad. Varför har jag bara långärmade kläder helt plötsligt? Det är mycket märkligt det här. Jag önskar att man kunde vara... Nej, det ska jag inte säga. Oj, då håller jag, nu håller jag på att avslöja mig själv. Ja, men typ så. Och sen... typ... Så. Nej, så är nog bättre. Och nu vill jag egentligen ha på mig en väst. Ska glasögonen vara där? Nej, absolut inte. Tack. Så. Jag vill ha en väst på mig egentligen. En väst? Ja. Jag försöker komma på vem som har grön tröja ens. Mm. Det är lite, det blir lite, man blir lite, ögat blir lurat eftersom jag också borde vara jättebra på att dricka öl. Aha. Så det blir lite missvisande. Ja. Tröjan ska vara en mörkare grön också. Mörkare grön. Mörkare grön. Och så älskar jag att dricka öl. Och det syns. Det är inte alls likt. Måste... Det är jättejobbigt. Ja, funderar du. Mm. Jag ska se om jag kan lokalisera något bättre. Men det är svårt alltså. Jag tror att det är svårast att se just för att jag inte har kroppsformen. Ja, är det Thomas Morland? Nej. Nej, jag tänkte han har en liten ölmage. Ja, han har en liten ölmage, men det finns en annan kar på Jorvik som har ännu mer ölmage. Ännu mer ölmage? Han har så mycket ölmage att det ser ut som att det är en kudde där bakom liksom. Och så kan man spegla sig i hans flint. Jaha. Är du Herman? Ja! Ja! Herman! Du är en väldigt stilig Herman. Oh, tack så mycket. Jag tycker att det är väldigt olikt. Men... Okej. Okay. Men det är svårt. Det är jättesvårt. Nu är det bara 2 kvar. Oof. Ja. När har vi... slipper stryk då. Ja, det är nära nu alltså. Här har vi för 2 poäng. Du kanske bara gör så här 1000 nålar på min arm eller något. Nej, du vet att Tobbe kommer ju komma på besök där. Nej. Jo då, han kommer där. Jag vill inte det. Han kommer ta med sig pisken i år igen. Okej, nu ska vi se. Den här är för 2 poäng, jag skulle tagit högre. Men jag tror att det kan gå bra ändå. Till att börja med, så av någon anledning har vi sådana där. Och så ska vi kolla i källaren om vi har någonting. I källaren? Ja, jag har fliken som är längst bort på min... I min garderob, det är min källare. Den här slänger ner allt jag inte använder. Jag vill att du ska tänka dig att det här är en kjol. Kan du göra det åt mig? Ja, och sen ska vi ha... Åh, jag har den perfekta till det här, om jag kan hitta den. Än om jag har... Jo, den måste jag ju ha kvar. Det är en sån man får. Jag brukar inte slänga saker man får. Måste hitta den. Den är perfekt till det här. Säg inte att jag har lagt den någon annanstans. Nej, inte där. Där! Alltså, det är en lång kjol.
den ska gå långt ner egentligen. Men kjolarna på Star Stable går inte så långt ner. Och sen... Alltså... Det är inte färgmatchat riktigt. Jag gör sådär istället då. Och jag har också, jag håller också i någonting. Något. Ja, som inte är levande. Som inte är levande? Det är inte ett husdjur alltså. Vad kan du vara då? Alltså en grön kjol. Mm. En stickad tröja. Och röda skor. Ja, det är mer en jacka. Med halsduk. Va? Och röda skor. Och glasögonen kanske skulle vara bättre med de här. De ser lite mer lika ut. Och jag... mina skor matchar mitt hus. Jaha. Min första tanke var när du började prata om kjol var typ Elisabeth. Nej. Hus. Ja, jag måste tänka. Ja, tänk på. Tänk. Nej, min första tanke var Elisabeth, men... Mm. Och glasögonen hör till. Glasögonen hör till. De ska inte vara rosa dock, de ska vara genomskinliga. Okej. Alltså är dina skor liksom gymnastikskor? Eller nej, kängor. Okej, okay. Men de ska vara röda. De ska vara röda. Jag försöker tänka på hur alla ser ut. Ja, jag vet. Jag visst. Holdsworth? Ja! Ja! Hon har röda skor. Aldrig tänkt på. Kanske hon har. Men hon har röda kängor. Jag tänkte bara att hon har liksom, om en sån någon typ stickad jacka-ish. Jo. Och halsduk och lång grön kjol. Klumpiga stora skor vill jag minnas. Mm. Jag skickar en bild till dig. Jätte... men man tänker ju inte på hur de ser ut förrän man faktiskt vet, träffar dem. Så där ser hon ut. Hon är så söt. Hon är jättesöt. Men alltså, aldrig tänkt på hennes outfit. Nej. Egentligen alltså, liksom. Okej, nu är det sista. Usch. Och det är en trepoängare. Åh nej. Men jag valde den här karaktären för att jag tror att du kommer att förstå vem nej, jag så menar. Nej, så kan du inte säga. Nu kommer vi... Ja, men det är någonting som... nej, nu ska jag inte säga för mycket. För då kommer jag spoila det redan innan. Men I have faith in you. Mm-hmm. Och det här blir jättekomplicerat. Nu ska vi se. Ja, du bygger ju inte upp det så att jag tror att du ska kunna. Vi börjar med... nu ska vi se. Har jag ingen sån? I källan kanske? Vänta, nu ska vi se. Också ett plagg som inte existerar för oss. Kan jag ju säga. Så det blir ju lagom utmaning från början liksom. Den tar vi. Jag ser ut som en scout. Ja, tack så mycket. Inga glasögon såklart. Vad i... Och så tar vi... Tänk dig att det här, att klänningen här går ner till marken. Och sen så har jag... vart är de? Där. Så. Den är tyvärr inte så... den ska vara enfärgad, den här. Den är lite för... Den här är bättre. Så det ska vara en lång klänning? Ja. Och jag skulle vilja vara barfota för man kan inte se mina skor. Mm. Så långt att den döljer skorna. Mm. Men vad kan det vara då? Jag är jätteförvirrad.
Jag har ett brunt rep bundet runt midjan, inte den där lilla rosetten. Jaha. Och frågan är om jag kommer, när jag säger det här så kommer jag spoila det. Men jag är väldigt en väldigt god vän till dig som spelare. Väldigt god vän. Jag är vän med en planet. Va? Jag är så förvirrad. Jag är väldigt, väldigt anonym. Jag tänkte först om du var Elisabeth, men nej. Nej, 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 nej. Hon hade ingen hatt. Nej, det har ju inte jag heller egentligen. Jo, det har jag ju. Den smälter samman. Jag försöker bara fundera på vem som har så att man inte ser fötterna. Mm. Är du Mrs. X? Ja! Yes! Ja! Didi! Alla rätt, Janne! Ja, jag slipper stryk! Du slipper stryk! Ah! Fan, vad duktig du var! Tack! Jag tyckte du var jätteduktig. Det var jätteroligt. Var det det? Var det en kul idé i alla fall? Ja, det var jättekul. Vad bra. Vilken det var bara tur. Jag som var förvirrad hela tiden. Ja, men det får man vara. Det var inte som att jag var speciellt tydlig heller. Jag gillar att på bilden så går den här kjolen ner till mark eller ner över knäna. Jaha, men det finns det väl ingen som gör? Nej, och jag tycker det är ganska skräp faktiskt. Vi har väl inga långklänningar eller någonting? Nej, jag tycker det är jättekonstigt. Mm. Jag tycker man kan ha... Eller ja, det kanske blir weird när man sitter på hästen i och för sig, så det förstår jag väl kanske. Men... Ja, men ändå. Ja, ändå tycker jag faktiskt också. Bra jobbat! Tack! Jag måste applådera åt dig igen. Du slipper få stryk på Halloween. Woho! Ja, äntligen! Nej, äntligen! Det är som att jag brukar puckla på dig på Halloween, det var inte... Well... Nej! Sånt gör inte jag. Aj. Vad gör du? Man kan sitta här. Ska vi sitta här tillsammans? Jag sitter i bänken. Och det är du också. Ah. I can see your butt. Ja. Gud vad, ja, verkligen, det ser ut som att vi ska träffas och göra dirty business. Nej, det var tävlingen. Du fick 18 poäng av 18 möjliga. Jag är så stolt. Ja, jag med. Jag är ytterst imponerad faktiskt med tanke på det material du fick. Så det är mycket bra jobbat. Tack så mycket för att du ville vara med och leka Vem där med mig. Tack för att jag fick vara med. Såklart! Vi ses i nästa video, vad det nu än blir, hörni. Ni får ha det så bra så länge, så ses vi. Hejdå!